Yes! Nu beställer vi mat! Beställer vi mat. Menyer ligger under träna. Meny, ja. Har du någon meny? Gud, hur kommer de tänka ut? Hur kommer de här hit? Limpan är ju, han är ju känd. Alltså Limpa Linta. Han är det känd. Här är så goda mater. Är det? Du, ja, jag ska säga vilka matsorter. Du, jag måste bara klämma in en fråga. Lite på skor. Men har du kräkt idag? Nej. Jag spydde senaste gången på planet. Nej, när jag kom hem igår vid typ 17.45. Ja. Men det ska ju tilläggas, det här är inte en magåkomma som är illamående kräksjuka. Det här är ju inte heller en förskola dit man då förvägras tillträde om man kräkas för mindre än en vecka sedan. Nej, men Utan det här är... Du hade varit välkommen om du hade spytt här. Ja, det hade ju blivit en klickraket av rang. Så att, nej, men jag är inte... Det är inte en magsjuka som smittar, jag är inte heller på smällen, så kan jag säga. Men det, Johnny här skriver ju att det där som jag pratade om med inbyggd trådlös laddning på, det där, på det bordet, det finns inte. Nej, men vill han bara? Nej, men det kommer att finnas den 15 april. Det är ett release-datum. Men jag satt ju med... Men då har han nu avslöjat något som... Ja, alltså saken är att Jenny och Erika, mina inreda kompisar, de berättade för mig, de visade för mig. Men det var alltså pre-release. Det var jag inte, fattar. Det finns ett släppdatum. Får man hitta det bordet på IKEA? Eller? Ja, den 15 april så finns det. Nej! Det här, jag tycker det är mindfucking. Att det finns... Men gud, det är alltså, halloj robot. Exakt. Det är ju lite... Alltså det nattduksbordet är ju 600 mil närmare singulariteten. Ja! Som ju är ett hav av läskiga idéer också. Elden, hjulet, nattduksbordet med... Ja, du lägger den på och den är laddad. Ah! Mm, 15 april. Ja, i och för sig så tänker jag... Nu, det här, sorry Ikea, men det känns också som att... Har jag ett nattduksbord så kan jag lika gärna ha en laddare eller sladd. Va? Alltså, problemet som blir löst är så att jag slipper ladda en sladd som jag ändå har inkopplat här bredvid. Ja. Så det hade varit bättre om det var så här... Ha telefonen i fickan när du har på de här gympadojorna och den kommer laddas. Ja, men det vill säga när du inte har tillgång till... Jo, men det är klart. Men den tekniken lär ju finnas. Men, ja. Men det här är ju... Början. Ja, men jag menar, jag ser ju, och det här har ju inte Kamprad personligen lovat, men jag ser ju att det kommer bli andra ytor som också kommer kunna ladda upp mobiltelefonen på sikt. Det måste det ju bli. Nu har Elvin skickat hälsningar igen. Jag har inte och använder inte Twitter, så det är därför jag smsar. Nej, men då får du skaffa mig. Säg till snubben att jag inte tycker om att man pratar om något dåligt, man pratar något dåligt om mig i TV. Alltså allvarligt talat, Huskurage för alla. Ja. Har skrivit om Lina och Apelstoff i undertäcket skulle lägga en femma i svärburken för varje svordom så kunde de mätta. Nej, det är så illa. Ja. Okej, Kristoffer, från nu gör vi det. Från varje gång vi svär lägger vi en låtsas femma. Ja, men vi får ha någon sorts strecksystem. De har börjat ett här, ser jag. Fem. Tävlar vi? Ja, vi tävlar. Det är bra. Då skriver jag så här. K, L. Och det här är svordom. Och vem, vad vinner man? En av möblerna. Men det går inte. De har vi auktionerat ut. Kan man vinna den här? Ja, vänta. Det kan vi säga också. Att om man går in på Tradera då. Och söker på under täcket. Så hittar man förutom det. Ja, det väntade. Två pocketupplagor av Marion Keys. Bok med samma namn under täcket. Så hittar man alla de här möblerna då. Mm. In och buda. Ja, in och Kristoffer buda. Kommer ha suttit i dem. Han kan säkert signera någonting. Ja. Vi kan slänga med lite... Godis. Ja, kan slänga med även lite vindruvor faktiskt. Mm. De finns sök på undertäcket. De två pocketarna som Marion Keys har skrivit, det är inte vi. De kommer inte gå oavkortat till Street Guys. Precis. Ja. Men alla möblerna gör det. Jag lägger ut, jag twittrar ut den där länken bara. Ja. Och nu sitter jag här med penna och papper. Om vi missar någon svordom så får ni säga till. Svär vi så mycket så? Nästan så jag glömmer bort.
Ja, vi ska beställa mat. Det är Lina som köpte. Okej, nu kommer jag ta fram menyerna. Köp mina och Linas. Vi ska köpa från samma kök. Och här var det, här är liksom en fisk. Smårätter, nej men gud vad gott. Den här är också väldigt god. Men kan man ta... Hur hungrig är du? Du fan, Erik Axelsson säger också... Ja, förlåt. Nej, jag är faktiskt hungrig. Jag är hungrig. Mm. Vad har vi för budgettak? Skit i det. Det får de betala. Ja, för de har, här har de liksom en färdig meny. Kina-meny. Är det sant? Med mycket goda grejer. Nej, läs upp. Lyssna. Ångade räkdumplings med lime och sallad. Ja. Tja, check. Ingefärskryddade fläsk wontons. Ingefär, äpple eller någonting. Ja. Chilirostad softshellkrabba med jordnötter och sallad. Inga allergier. Oj. Nej, men det är bara halvvägs. Grillade ostron. Oj. Friterad vitlök och lime. Rostad pilgrimsmussla. Ja. Grejer. Kinesiska barbecue-spjäll. Frasiga banan- och mangoknyten. Bärns asiatiska där, eller hur? Nej, det är Eat Classic meny. Aha. Och den här vet jag inte vad det är. Piazza Fiore. Pizza Fiore. Läs mer. Piazza. Det här är som den här sortens förbjudna novell. Det här är liksom... Ja. Men det där var det som var en färdig meny. Allt det får man i en meny. Sen finns det här. Här kan du liksom köpa styckgrejer. Och här, allting här är ju jättegott, ser man. Men vi bestämmer oss kanske för ett ställe. Men kan du inte, nu läste du hela menyn, men kan du inte bara ge mig en liten doft då? För jag vet att du har bestämt dig för att det är det du vill ha. Nej, alltså nu när jag kollar här, det här är en helt annan restaurang, jag vet inte vilken. Jo, det vet jag snart. Hattori. Om du lyssnar på den. Nej. Är det den som ligger i Modegallerian kanske? Ja, men alla de här gör det för att vi är vid Regeringsgatan. Okej. Okay. Råbiff. Oxfilé, picklade rödbetsskivor och krispig potatis. Det är liksom lite japansk känsla i den här. Råbiff är inte, det är biff tartar. Det är ju rysk. Mm. Ja, men det är wasabi, soja, uniboshi, sesam. Det är den asiatiska råbiffen. Ja. Halsade fiskrullader, thaisallad, fänkål, morot, torkade räkor, grejer. Ebisticks som är pankopanerade skamperullar, vårlök, citrongräs, koriander, grejer. Krispig ceviche. Med friterad marinerad bitvis. Här var ju allting också jättegott. Skaldjurscocktail. Och här hade de även kyckling, chili, majonnäs och citron. Ja, nu hade jag, det här var liksom bara förrätterna som jag läste. Ja, har du något mer? Än så länge leder ju dumplingsgrejerna. Men det beror ju på vad man tar. Om man tar allt det här så blir det också jättegott. Förstår du? Men det var någon sorts meny. Ja, exakt. En färdig meny. Ja, vad kostar den då? 380. Jag tror att om man tycker att det är ganska lagom. Det är en rimlig peng. Ja, det tycker jag. Det tror men jag. Tror du inte att även restaurangen tycker det är gött om vi bara kör två menyer och inte bara en halvstrad och han inga jordnötter på det? Nej, för alla skulle det nog bäst att bara ta den här menyn. Ja. Fan vad hungrig jag blev när du läste det där. Ja. Men ska jag ringa härifrån? Eller ringer personalen? Jag vet inte, det måste finnas en vuxen som kan ringa. Nej, jag vet vad du sa alldeles nyss. Vad hungrig jag blir när... FAN. Är det sant? Ska jag bli upp det? Japp. Aj. De ringer och då vill vi beställa produktionsgänget. Håll upp dem bara för kameran. Två stycken Eat Classic meny. Zooma in där. Den som serveras China style. Men du vet vad, håll upp den. Du har en kamera där. Där. Det ska visa en prick så att jag vet att vet det är... Vet du att den heter dekoltagekameran? Rumkameran? I kontrollrummet. Så då finns det en knapp, det står dekoltage. Då trycker de på den. Nej. Jo. Nej, jag bara skojar.